Nu har jag tagit på mig aktieskydden och hockeyhjälmen och har landat min Flame War Hippogriff i The Overlook Cliffs Hinterland. Jag är ute för titeln Lore Master of Eastern Kingdoms. Och för att kunna göra det förutsätter uppdraget att man dödar sköldpaddor. Då ska jag ge mig på sköldpaddejakt här. Jag har förberett lite med att samla. Snap Yogi said. Och jag har inte bara förberett mig med att samla de här, utan jag har också gjort en låt som passar bra till uppdraget. Reaping turtles, man, reaping them as fast as I can, sådär. Där fick jag ju inte någonting. Då simmar vi till nästa sköldpadda. Hejsan sköldpadda, har du vad jag behöver? Jajamensan. Och då ska vi gå och samla in the reward för det. Vi ses.